Vi ska prata då på det här temat om under rubriken ADHD genom hela livet. Så ska vi få träffa en docent vid Uppsala universitet som är överläkare i psykiatri och som också varit med och grundat Smart Psykiatri. Hon heter Lotta Borg Skoglund. Välkommen in. Och varm applåd. Jag ska säga att Lotta har sagt, kan inte du vara kvar på scenen så kan jag använda dig som exempel. Mm. Det tyckte jag lät toppen. Så jag sitter kvar. Och då sa du, Fredrik, så här att för jag var så orolig att jag har så himla mycket viktigt jag vill säga till er. Och då sa du, Lotta, prata jättefort. Och det tyckte jag var bra, för det gör jag ändå. Så det kommer ju inte vara något problem. Okay. Mm. Sitt bara där. Jag sitter där, jag lovar. Mm. Tack så jättemycket och tack Hjärnfonden för möjligheten att få komma hit och prata om ADHD genom hela livet. Jag tänker att det är en ganska djärv ansats att försöka täcka in allt det här. ADHD är en stor diagnos. Det är en diagnos som kan se väldigt olika ut för olika personer. Det är en diagnos som följer med oss genom livet, har vi förstått. Men jag ska försöka, och jag hoppas att när vi går härifrån så har jag fått ta med er på en resa, inte bara in i hjärnan utan även in i mina patienters liv och vardag. Och jag hoppas att vi när vi går härifrån kommer att vara överens om att ADHD, precis som Fredrik säger, är faktiskt en ganska vanligt förekommande diagnos. 7-9% av alla barn. Så det är 2-3 barn i varje skolklass i en vanlig medelvälmående skolklass. Och vi kommer att prata om idag att i vissa skolklasser, i vissa områden, så kanske det är betydligt fler än så. Så det är en vanligt förekommande diagnos som vi har förstått mer och mer om idag. Och jag brukar alltid med den här bilden när jag föreläser. Det spelar ingen roll om jag föreläser för skolelever eller läkarstudenter eller kollegor eller lärare. Jag tycker den säger så mycket, och egentligen så skulle jag faktiskt kunna stanna vid den här bilden. Jag skulle inte behöva visa er mina 19 bilder som jag har efter den här. Som jag är ganska stressad över faktiskt att jag ska hinna med. Så skulle vi stanna här så skulle det vara helt okej. Ni har sett den, eller hur? Den sitter lite överallt på arbetsplatser och dyker upp lite då och då. Sådär. Och det som är så himla fint med den här bilden och det som är så himla viktigt, det rymmer liksom allt det som jag vill säga till er idag. Det rymmer hur det är att vara en guldfisk. En alldeles perfekt liten guldfisk. Som simmar alldeles fantastiskt fint i sitt klimat, i sin miljö. Men det handlar också om hur det är att vara en guldfisk när den här miljön, när den här världen kanske inte riktigt är byggd för en sån som mig. Och som Albert Einstein säger, då kan man leva ett helt liv och känna sig jättedum och jättemisslyckad. Och de här diagnoserna som jag jobbar med, neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, de kan liksom aldrig som existera i ett vakuum. De existerar alltid i relation till den miljön som den här guldfisken, eller i våra fall då barn och ungdomar och vuxna, faktiskt befinner sig. Och det är lite speciellt. Så det handlar också om, vad vill vi ha för samhälle? Vill vi ha ett samhälle där alla rättvist nog ska göra samma sak, kunna samma sak, vara likadana? Eller ska vi dra nytta av det här nu med att vi lär oss mer och mer om hur hjärnan funkar och försöka förstå att ADHD faktiskt inte är en sjukdom? Det är en funktionsnedsättning, men egentligen så är det faktiskt bara ett annat sätt för hjärnan att funka på. Och när man jobbar med de här diagnoserna som jag gör, ADD, ADHD, autism, de neuropsykiatriska diagnoserna, då är det lite lurigt för att de här funktionsnedsättningarna syns ju oftast inte på utsidan. Och det skulle kunna förleda oss att tro att de inte är på riktigt. Eller att de är lite mindre allvarliga, eller hur? Det första viktiga budskapet som jag vill att ni tar med er hem härifrån, det är att ADHD är på riktigt. Och ADHD är en oerhört allvarlig diagnos. Nu brukar många antingen gå ut härifrån för att de tycker att det här var en väldigt dyster föreläsning. Eller så brukar de kanske bli arga och säga, men mitt barn har ADHD, vadå allvarlig? Men jag måste säga det. Jag måste säga det som är på riktigt. Därför att bara genom att uppfylla kriterierna för 4 små bokstäver, ADHD eller ADD, så kommer man att leva 13 år kortare. Än ett annat barn, än en annan vuxen av samma kön, samma ålder och samma socioekonomiska förutsättningar. 13 år.
om man inte får rätt förklaringsmodell, rätt diagnos och rätt anpassningar eller behandling. Och de här 13 åren, de kommer ju, och det här är också jobbigt att behöva säga, men det kommer att vara vissa år, vissa liv som vi tappar för att den här lilla treåringen vars föräldrar som egentligen har ett helt annat livspussel än alla andra treåringars föräldrar vänder sig om och missar en sekund för mycket när det här barnet trillar ut genom fönstret. Det kommer också vara år som vi förlorar för att mina ungdomar som jag jobbar med kommer att dricka alkohol, åka moppe utan hjälm och hamna på neurointensiven. Men de allra flesta av de här 13 åren är faktiskt år som vi allihopa kämpar för att få behålla. För det här handlar om, de här 13 åren handlar i allra största utsträckningen om att det är så himla mycket svårare när man har ADHD att få till rutiner kring kost, motion, stress, work-life balance, lagom stress i skolan. Det handlar om att det är så himla mycket svårare att sluta röka om man har börjat med det. Det handlar om att det är så himla mycket svårare att dricka lagom mycket alkohol. Och det handlar om att det är så himla mycket svårare att få till sömnen och återhämtningen. Vi har varit inne på det här flera gånger redan ikväll, eller hur? Det här är folkhälsa. Och så har vi en grupp, en faktiskt ganska stor grupp, sa vi ju. 7-9% av alla barn, 2-3% av alla vuxna. Vars hjärna funkar annorlunda. Vilket gör att alla råd vi ger kommer liksom inte riktigt, de kommer inte riktigt få det att funka. Och det här citatet snubblade jag över, den franska filosofen. Det har varit inne på lite filosofer här under kvällen ju. Och då vill jag också ha en såklart. Och då väljer jag den här skärmiga gamla franska filosofen Albert Camus. Och jag snubblade över det här citatet när jag satt och skrev min bok om könsskillnader i vid ADHD. Den boken heter från från duktig flicka till utbränd kvinna. Och Albert Camus säger så att de flesta förstår inte att vissa människor använder enorma mängder energi bara för att vara normala. Och här är egentligen också en bild som vi bara kunde stanna vid och säga så här, ja, vet du vad? Det här säger så mycket. På det här temat så träffar jag så många flickor och kvinnor som kommer till mig. Där vi tänker oss att vi ska kolla på om ADHD kanske är en av förklaringsmodellerna. Till att man inte får livet att funka just nu. Och det säger en sak till. Det säger att det läcker väldigt mycket energi för att försöka hitta strategier. Och få det här livet, den här vardagen att funka. Och så säger det en sak till. Det säger att man lägger ganska mycket energi på att försöka dölja den här livshemligheten om att jag är annorlunda. I värsta fall kanske man tänker att det är något fel på mig. Och den här skammen, det här stigmat som vi också har varit inne på när vi talar om hjärnans tillstånd, hjärnans diagnoser, hjärnans sjukdomar, det kan vi faktiskt allihopa hjälpa till med att försöka minska. För skam är en speciell känsla och när jag stöter på sådana här begrepp i forskningen eller i min klinik, då brukar jag alltid tänka så här, vad kan naturen ha haft för plan med det här med skam? Det är svinjobbigt att skämmas. Det är bland faktiskt det mest obehagliga vi människor vet. Bland den svåraste känslan att stå ut med. Den är så svår för att den är så viktig. Därför att med skam så kan ju vi faktiskt hjälpa varandra att inte göra sådana saker som sticker ut allt för mycket. Vi kan hjälpa oss och styra oss mot det som är bra för oss alla. Att vara en i gruppen. Skam är inte samma sak som skuld. Skuld är någonting som är förknippat med vad man har gjort. Och det kan man också plikta av. Man kan ju be om förlåtelse eller till och med kanske betala en böter. Skam är liksom förknippat med vårt intima jag. Det är förknippat med mig som person. Det är fel på mig. Jag är annorlunda, alltså är det fel på mig. Och det här är någonting som gör mig så extra glad att jag får vara här och att jag får prata om de här sakerna och att det finns ett sånt himla stort intresse att försöka förstå mer om hjärnans diagnoser. Och vi har pratat om psykisk ohälsa idag. Och som forskare så gillar inte jag det begreppet jättemycket. Jag tycker att det är lite stökigt för att det är väldigt svårt att kvantifiera. Alltså det är svårt att sätta ett objektivt mått på
på psykisk ohälsa. Det rymmer så himla mycket. Det rymmer allt från att jag har bråkat med min tonårsdotter och sover rätt dåligt på grund av det och går till jobbet och presterar ganska dåligt och blir ovän med mina kollegor. Det rymmer det. Och så rymmer det också de allvarligaste sjukdomarna som schizofreni till exempel. Allt det här är ju psykisk ohälsa. Hur ska vi då kunna mäta om det har ökat eller minskat? Och som ni har märkt idag på de här olika fantastiska föreläsarna som har varit före mig, så är juryn lite ute på den fortfarande. Ökar det eller? Eller är det så att vi har blivit bättre på att prata om det? Att stigmat har minskat. Man vågar faktiskt berätta om hur man mår. Man vågar be om hjälp. Ja, men vi vet inte riktigt. Men som Sissela säger så här, vi kanske inte heller kan sitta och vänta. Vi kanske måste göra något också. Och det tänker jag att vi ska börja med att göra idag. Nämligen att försöka förstå lite grann hur hjärnan funkar då. När man har ADHD. Och man kan faktiskt börja med och kanske inte... Jag försöker undvika psykisk ohälsa så mycket jag kan. Och så försöker jag slingra mig ur de här frågorna genom att vända på begreppet. Och säga, men motsatsen då, det är ju psykisk hälsa. Och det är ju det som jag jobbar med som psykiatriker. Och som jag tänker att vi alla faktiskt försöker jobba med. Att så många människor som möjligt ska få leva med så mycket psykisk hälsa som möjligt. I sina liv. Och vad behöver man då? För att få eller ha psykisk hälsa. Och det skulle jag kunna få ungefär lika många svar från alla er som jag frågar, om jag frågade er allihopa. Jag skulle kunna få olika svar säkert från er allihopa. Det är klart att det är jätteolika vad man behöver. Men några grundläggande saker är faktiskt ändå ganska allmänna. Och det här, jag vill att ni kommer ihåg den här bilden. Den kommer vara jätteviktig när vi ska börja prata om ADHD. För att en människa ska kunna leva med psykisk hälsa så måste vi kunna förstå. Vi måste kunna reglera och på rätt sätt kommunicera våra känslor till andra. Och det är ju för att känslor är budbärare av jätteviktig information. Och det är viktigt att jag får fram den informationen till er så att ni kan hjälpa mig att få mina grundläggande behov tillgodosedda. Och sen... så behöver vi någonting till som Fredrik tror jag var inne på och någon annan var inne på tidigare också. Och det som kanske skiljer oss mest från djuren. Nämligen människans förmåga att tänka in i framtiden. Vi behöver som människor kunna styra våra handlingar. Det jag gör idag, om jag gör det här, då tänker jag att det här kommer hända i framtiden. Om jag istället väljer att göra det här, nej, men då tänker jag nog att det här kommer hända i framtiden. Det här är helt unikt för oss människor och skiljer oss från djuren och är otroligt viktigt för att vi ska kunna leva med psykisk hälsa. Och sen behöver vi förmågan att skapa och bibehålla goda, trygga sociala relationer med varandra. För vi är flockdjur. Om vi har de här tre på plats, då har vi goda förutsättningar för psykisk hälsa. Och då kanske vi kan börja prata om att psykisk ohälsa skulle kunna uppstå när en eller flera av de här faktorerna inte är uppfyllda. Är ni med mig? Bra. För nu ska vi gå över och prata om var liksom allt det här sitter någonstans. Jag är jättestolt för att jag har lyckats pricka in två diagnoser som jag forskar om och som jag jobbar med när jag jobbar på min klinik. Där vi faktiskt vet jättemycket idag om var i hjärnan de här områdena som skapar de här olika typerna av sårbarheter och problem sitter. Och vad som händer när hjärnan funkar på ett annat sätt. Jag hade tagit med mig en hjärna, men jag insåg att den är upp och nervänd. Och dessutom så tappade jag den i golvet. Och den jag vågar inte röra den. Så jag lånar hjärnfondens hjärna här. Bara för att liksom öppna på locket där. Och nu då, Fredrik, så sitter du så där. Mm. Och då är det ju här, ju då, tänker vi att det här är Fredriks hjärna. I tvärsnitt här. Så. Jag sitter så, ja. Sitter så där. Ja. Mm. Och det ni ser här då på Fredrik. Det ni inte ser på Fredrik, men det vi låtsas att vi ser. Det är här inne. Djupt här inne. Så sitter hela det här systemet för motivation, belöning, känslor, ångest och oro. Fredrik. Mm. Det här områdena i din hjärna. Mm. Det... ser ungefär likadant ut på dig som på en vandrande pinne. Ja, den känslan av det. Ja. Då kanske du känner dig lite modfälld så. Men det ska du inte vara, vet du. Därför att du ska vara ganska tacksam för det. För att naturen har ju skapat de här delarna i hjärnan. För att de är så superviktiga för omedelbara överlevnad.
naturen vill liksom inte ändra på ett vinnande koncept. Varför? If it ain't broken, don't fix it, säger man så. Och lite så är det här inne, ska du veta. Här inne sitter, kan man tänka sig, nästan som en volymknapp. Med signalsubstansen dopamin. Känner ni igen den i relation till ADHD kanske? Sitter här inne. Så när du känner att det börjar knorra lite i magen, du börjar bli lite hungrig, då kommer det komma en liten dopamindusch här inne som drar upp volymknappen för dig. Och det styr ditt beteende utan att du ens flyttar upp det här uppe, här i den här stora människotänkande hjärnan. Behöver inte du ens flytta upp. Utan du tror att du kom på att du skulle gå och äta lunch. Men egentligen så är det faktiskt så att vi styrs väldigt, väldigt mycket av de här ganska primitiva däggdjurs... Vad säger man? Reptilhjärnan, tack. Precis, så kan man säga också. Så här sitter områden som är superviktiga för oss såklart. Vi blir rädda. Inte ska vi sätta oss ner och börja tänka på. Vänta nu här, om jag gör så här. Om jag springer från det på det här sättet. Eller om jag gör så här. Då kanske det här björnen tänker så här. Vi ska inte tänka så. Vi ska bara lägga benen på ryggen och dra. Superbra. Fantastiska för vår omedelbara överlevnad. Inte så där jättebra kanske om man tänker på det här med hälsa på lång sikt eller att planera inför framtiden. Men då har vi istället fått de här kontroll- och regleringsfunktionerna här i vår påbyggnad av den mänskliga hjärnan. För här bakom Fredriks pannlob här, så, där sitter ju liksom kontrollcentret. Här sitter dirigenten på skutan. Här sitter kaptenen. Dirigenten i orkestern, säger man. Kaptenen på skutan. Här sitter flygledaren över hela flygplatsen som är hjärnan. Och det här är ju istället då ganska högstående funktioner i hjärnan. Det här är ingenting som vi egentligen delar med djuren. Och det här är spännande därför att naturen har tänkt ett varv till. Den har tänkt så här att jag mognar ut hjärnan bakifrån och fram. Så vi förvärvar en massa egenskaper medan vi växer och blir tonåringar och alltihopa så här. Men här fram, frontalloben, det blir liksom inte moget och fullt fungerande förrän vi är 20-25. Eller om man har ADHD 30-35. Och det är ju smart på ett sätt då. Därför att naturen vill ju att vi ska ta massor av risker när vi är tonåringar. Annars blir det liksom inga barn gjorda, typ. Men så känner man inte som tonårsförälder. Det tror jag ni är flera som kan hålla med om. Men det kan vara ganska bra att veta det. Och nu börjar vi närma oss det här med vad är ADHD. Och den här bilden skulle vi egentligen inte ens, om jag ville ha kvar de andra så skulle jag nog ha tagit bort den här egentligen. Men vi kan slå upp en diagnosbok och så kan vi säga ADHD, det är funktionsnedsättande livslånga symptom av tre kärnområden. Hyperaktivitet, impulsivitet och ouppmärksamhet. Och ska vi slänga boken och ska vi gå hem. För nu vet vi ju vad ADHD är. Men om ni känner någon med ADHD eller om ni själv har diagnosen eller om ni har jobbat med det här så vet ni att det här räcker ju inte. Vi måste fråga de som lever med ADHD. Vänta nu här. De här symptomen då. Vad händer i livet? Och hur kan jag koppla det till vad som händer i hjärnan? Och det som hjärnforskningen nu går emot. Och vi ska vara väldigt stolta som svenskar. Sverige har varit bland de ledande länderna i att flytta fram kunskapen om vad ADHD är. Vilka konsekvenser man kan få om man inte får rätt stöd och insatser. Hur hjärnan funkar. Och det vi tittar på nu, Sissela och våran forskargrupp mycket, eller hur? Vi tittar ju mycket mer på vad är det för underliggande funktioner egentligen som inte funkar. Eller som funkar annorlunda när man har ADHD. Och om man frågar någon med ADHD så skulle de säga till oss snarare än det här. Ja, jag har hyperaktivitet, impulsivitet och ouppmärksamhet. Och det är funktionsnedsättande och har varit det över livet. De skulle säga så här, jag tycker det är så otroligt svårt att överblicka saker. Alltså organisera, planera, prioritera. Allt är liksom lika viktigt. Vad ska jag göra nu och vad kan vänta till sen? När ska jag dra igång och hur lång tid ska jag ha på mig? Och när är det klart? Skulle de kanske säga. Nu är vi här i frontalloben. Sen skulle några, kanske inte alla, men några säga att jag tycker att det är så oerhört svårt att reglera saker. Fredrik skulle säga så här, det är liksom som att jag inte har någon servo här i min volymknapp. Antingen rostar den fast på noll, det går inte att komma upp i sängen. Det är så oerhört tråkigt att göra läxorna eller tömma diskmaskinen. Men konstigt nog, och utan att Fredrik fattar själv, om du nu har ADHD, så,
då åker den där räckarens volymknappen upp på 100. Det går inte att sluta. Det är så vansinnigt roligt att sortera i färgkoder i de här lådorna. Och det är så otroligt spännande. Bara ett avsnitt på Netflix till och bara lite till och bara en level till på det här dataspelet. Och det handlar liksom om mer än att bara reglera energinivåer och aktivitetsnivåer, det här med hyperaktivitet. Det handlar om att reglera allt som gör det möjligt att leva ett hälsosamt liv. Det handlar om att reglera, är jag hungrig eller är jag mätt? Det handlar om att reglera vakenhet och sömn. Det handlar om att reglera sina känslor. Kommer ni ihåg nummer 1 på listan, vad som krävs för psykisk hälsa? Reglera, kommunicera sina känslor. Det är så mycket svårare. Det är 0 eller 100. Jag känner ingenting. Jag har ett tomt, stort, gapande hål i bröstet. Eller jag känner allt på samma gång. Och jag måste säga det direkt. Så kommer några säga att det är svårt att filtrera. Jag har som en hårddisk, som en mailbox utan spamfilter. Allt kommer in. Och jag vet inte vad jag ska börja med. Och det är, jag blir så himla trött av alla intryck. Kommer någon kanske att säga. Och någon kommer säga att det är liksom min hjärna bara jackar i. På en tanke. På en idé. På någonting. Och sen är det så himla svårt att skifta. Det är så himla svårt att byta strategi om det jag gör inte funkar längre. Och när vi börjar titta på ADHD på de här parametrarna, då blir det mycket mer intressant för oss som forskare. Och det blir ju mycket mer levande. Både för dem som har de här svårigheterna och för oss andra som faktiskt finns här för att underlätta, anpassa och göra livet möjligt att fungera även om man har en hjärna som funkar lite annorlunda. Och Tove som var 19 när hon kom till mig och skulle förklara varför hon hade fått ett psykbryt. Hon sa så här att ja, men Lotta, det är ju liksom som att min hjärna är som en stor internationell flygplats. Det ska in flygplan från hela världen. Det ska ut flygplan till hela världen. Det är bagagevagnar och det är ett sånt myller. Och allt måste ju tajmas på minsta millisekund. Och jag är ingen som jobbar i mitt kontrolltorn. Tove liksom utmattad. Halva hennes bensintank är tom när hon sätter sig på bussen på väg till skolan. Efter skolan, en hel dag av att sitta längst fram i klassrummet, räcka upp handen, sortera. Så är hon helt slut. Det handlar inte alls om att så här, gå och hänga med kompisar eller gå på basket eller göra läxor. Det är bara som Tove säger, lägga sig i ett mörkt rum, jacka i eluttaget och försöka ladda energi tills allt börjar om igen imorgon. Tove är inte ensam om att känna en känsla av att vara utbränd innan livet ens har börjat. Och problemet här, det är ju då som vi säger att 10% kanske av barn och ungdomar, 2-5% av alla vuxna, befinner sig så långt ut i normalfördelningskurvorna av de här egenskaperna. För det är ingenting som skiljer en person som har ADHD från en som inte har. Det är inget, det är inte två olika arter. Det här är att man har så mycket mer eller mindre av de här centrala egenskaperna, de här centrala funktionerna i hjärnan, att reglera och att övervaka och kontrollera. Då får man ju väldigt ofta faktiskt råd av de där som bor liksom i den här majoritetsdelen, eller hur? För det är ju så vi har skapat ett samhälle. Och det kanske är bra, det är ju antagligen det smartaste. Kanske helt och hållet bara skapa efter någon, efter de här liksom extremerna. Men vi kan tänka på att vi kan ha glädje av att vi funkar olika. Tyvärr så får man ju rätt mycket dåliga råd att ha mina patienter berättat för mig. När man då lever ute i de här extremsvansarna av normalfördelningen. Och normalfördelningen vill ge en råd. Till exempel så här att, nej men du Tove, ät tills du tröttnar. Vadå, får jag äta 10 kanelbullar? Ingen äter 10 kanelbullar Tove. Kan man visst göra. Om man har ADHD och liksom har taskig servo i volymknappen för vad som är hunger- och mättnadskänslor. Och kopplingen till ätstörningar, till övervikt är jättestor vid ADHD. Eller sov tills du känner dig att du är utvilad. Kroppen vet när den ska gå upp. Nej, det vet den inte om man har ADHD. För den här rackarns volymknappen kan ha rostat fast på 0. Och då handlar det om att vi måste aktivera istället för att vila. Ganska orättvist att man inte kan lyssna på sin magkänsla, eller hur? Eller favoritrådet. Alltså det är jättefarligt att hålla inne med sina känslor. Några liksom ler lite grann, alltså igenkännande.
Men det är det ju absolut inte. Det är ju jättebra att lära sig om sina känslor. Kom ihåg första rådet på vad psykisk hälsa är. Man vänjer sig. Nej, inte alls säkert att man gör det faktiskt. Och det kan hjärnavbildningsstudier också visa. Att när man har ADHD habituerar man inte till nya inkommande stimuli. Och vad betyder det? Det betyder att hjärnan lyser upp precis lika mycket. Aktiveras precis lika mycket. Trots att vi har hört det här klockan, ljudet, 100 gånger. Trots att vi har haft på oss de här jeansen 50-11 dagar. Så skickar kroppen signaler hela tiden om att det här är något viktigt. Det här borde du tänka på. Nej, jag vill göra läxorna. Nej, men tänk på det kommer massa information här. Från jeansen. Tänk på det du. Eller mitt favoritråd då, eftersom jag då jobbar med ADHD och beroende tillstånd. Ta en drink och slappna av. Var som folk. Lev lite. Och det här är då är citat egentligen från barn och vuxna som jag har träffat. Och Ingrid, hon hade just den här känslan av att livet är liksom en uppförsbacke. Redan innan det ens har börjat. Och hennes föräldrar var kloka och de kom. Och egentligen var det faktiskt inte det att Ingrid kände sig så dum i skolan som oroade dem. Utan det var så himla mycket bråk hemma. Framförallt när de skulle komma iväg på morgonen. Därför att Ingrid ville inte ha jeans på sig. Och mamma som var en väldigt klok mamma, hon kände att ja, de här mjukisarna, alltså Ingrid, men de måste tvättas ibland. Du går i ettan nu, men barn är inte alltid så snälla. Och snart kommer de här byxorna börja lukta och då kommer de reta dig. Och till slut säger Ingrid, efter så många bråk, mamma gråter, Ingrid gråter, pappa gråter, syskonen gråter. Det går inte att komma iväg på morgonen. Så säger Ingrid, okej då mamma, jag tar på mig de här jeansen. Men då kommer jag inte höra någonting av vad fröken säger på hela dagen. Då förstod Ingrids mamma. Och Anja, hon är 17 och hon förstår liksom att ingen av hennes kompisar litar på henne. För hon gör massa planer. Hennes volymknapp, tjo, gud så kul det här ska bli imorgon. Och sen vaknar hon nästa dag och har ingen energi. Och ställer in. Och ställer in igen. Och ställer in igen. Och säger att ingen kommer ju, liksom, ingen ringer längre. Och jag litar inte på mig själv heller. Jag vågar inte göra planer för framtiden. Och Susanna, hon har redan varit utbränd 3 gånger. Hon kommer in på jobbet som ett tomteblås de första 3 veckorna. Och alla får se hennes fantastiska förmågor, hennes fantastiska begåvning. Hon är oerhört begåvad, Susanna. Det är bara det att hon tappar kontrollen över alla de här bollarna. Och till slut så ramlar de ner i huvudet på henne allihopa. Problemet är att man har varit sjukskriven för utmattning 3 gånger. Då man kommer tillbaka ganska stukad. Man kommer tillbaka med ganska dålig självkänsla och ganska mycket skamkänslor faktiskt. För man har ju liksom dumpat alla de här bollarna på sina kollegor. Och så kommer man tillbaka med ännu mer. Nu hörni, va? Så orkar man inte riktigt. För man får inte till återhämtningen. Och vi vet från forskningen att i familjer där någon har en neuropsykiatrisk diagnos. Att ärftligheten är så himla hög att det är vanligare i vissa familjer än andra. Och vi vet från forskningen att i familjer där någon har en diagnos så är det ett helt annat livspussel. En helt annan föräldrarelaterad stress. Och man ofta känner sig väldigt ifrågasatt av omgivningen. Och vi sa att ADHD inte växer bort. Vi lever med den här diagnosen, de allra flesta. Och ganska ofta är man ganska trött. Men det är aldrig för sent att få rätt förklaringsmodell. Och jag brukar säga till mina kollegor som tycker varför tjatar du så himla mycket om ADHD för? Det finns väl andra diagnoser här i världen. Herregud. Jag brukar säga, ja men jag gör det därför att de här människorna är redan patienter hos er. Kom ihåg de här 13 åren. Kom ihåg den här livsstilsrelaterade sjukligheten. Det är klart att de här människorna är på våra hjärtkliniker, våra diabeteskliniker, våra överviktskliniker. De finns inte bara i psykiatrin. Vi har jättevinster att göra på att förstå det. Och nu ska jag alldeles strax släppa in dig, Fredrik. Mm. För nu märker jag att ditt belöningssystem börjar kicka igång. Jag är så glad att få vara här. Jag är så himla tacksam att få möjligheten att få prata med er om det här. Därför att jag vet att kunskap är makt. Utan kunskap är risken jättestor. Att vi blandar ihop prestation och funktion. Någon som ser fantastiskt, som Sissela säger, vi börjar jämföra oss. Vi ser bara någons fantastiska prestationsmode på Instagram. Vi ser inte att den här personen ramlar ihop som en blöt trasa innanför dörren varje dag, oförmögen
att ens interagera med sin familj. Ligger i fosterställning med neddragna gardiner hela helgen för att återhämta sig. För att orka lite till. Att vi hittar på egna förklaringar. Nej men vadå? Sissela, hon är utbränd nu här. Men alltså, hon fick inte någon mer ansvar än vad vi fick. Det är jättekonstigt. Hon måste vara lat. Eller något. Att man presterar på en väldigt ojämn nivå och inte riktigt förstår det själv förstås. Och att man drabbas av stress och utmattning. Man blir föremål för andras negativa omdömen. Men kom ihåg, det är alltid den som lever med ADHD som är sin egna hårdaste domare. Så sammanfattningsvis, har jag gjort det klart för dig, Fredrik? Ja, jag tycker att ADHD handlar inte om att man inte vet. Utan att man inte kan göra det man vet att man borde göra. Det handlar inte om begåvning, inte om intelligens. Det är en allvarlig diagnos med väldigt, väldigt god prognos. Du, vi har inte tid med så mycket frågor, men jag ska bara fråga lite grann. Man uppfattar ju det här som någonting som är väldigt kopplat till barn och ungdomar. Är det så att det här är mycket vanligare hos unga, eller är det så att man lever med det hela livet men kanske blir bättre på att dölja det, eller vad är liksom, är det en skillnad där? Ja, man lever med det hela livet, men ADHD-symptomen förändras ju över livet. Okay. Så de är inte i ett vakuum. Så de handlar ju om vilken... Och många vuxna har haft andra diagnoser. De har gått länge med andra diagnoser, till exempel skadebruk och beroende, som är en ganska vanlig diagnos. Om vi säger att 10% av alla barn och ungdomar, 3 i varje klass, går in i väntrummet på Maria Ungdom där jag jobbat tidigare. Mm. Ska du statistiskt sett misstänka att 7 av 10 som sitter där. Så att det blir ett missbruksbeteende som blir en förlängning av att man inte har fått rätt hjälp med sin ADHD. Så till det blir det. Det kan bli självmedicinering och det kan också bli ett utanförskap som kan leda till att man hamnar där. Ja, väldigt intressant. Tack så hemskt mycket, Lotta Borgskoglund. Tack.